Hej och välkomna tillbaka till ytterligare ett avsnitt i Annikas liv. Och jag startar precis där vi avslutade förra avsnittet. Annika är jätte trött. Men hon är på väg att gå och sova. Men här har vi den äkta maken, Liland. Och han vill ju jättegärna skaffa ett litet barn med Annika. Så han tänker fråga henne ifall de inte kan ta och try for baby. Så vi gör det. För jag bara känner så här att alltså det vore så mysigt. De har ju gift sig. Titta vad fina de är. Och alltså de skulle kunna bli så lyckliga tillsammans. Eller de är ju lyckliga tillsammans redan. Ja, de får ju låta bli att sova då. Men Lilan vill gärna ha ett litet barn. Så han tänker fråga om de inte kan skaffa ett. Får vi se om Annika går med på det. Jag skulle gissa att hon faktiskt gör det. De brukar ju göra det när de har så här hög relationsnivå. Så det kanske inte riktigt passar in i Annikas liv så. Men hon kanske hoppas att det liksom inte, att det inte blir någonting. Liland hade ju kunnat gå och duscha först. Seriously. Men det gjorde han inte. Jo, men jag har funderat lite grann också. Och jag har tänkt så här att Annikas liv har ju varit allt annat än normalt. Och inte så perfekt. Men så jag känner att vore det inte trevligt om hon fick ha liksom ett helt vanligt Svensson-liv nu. Med en familj, en man och ett barn och allting. Och så kan hon ju försöka satsa på sin karriär också. Som en vanlig svensk person gör i nuläget, känns det som. Det tror jag skulle bli fint för dem. Så det tycker jag. Det gör vi. Men nu har jag ändrat på inställningarna här, måste jag berätta. Så att det är inte 80% chans att man blir gravid för att man kör en try for baby. Utan det är lite lägre. Så att... ja, du får gå och duscha. Det gör du alldeles utmärkt själv. Och sen så kan du ju störa dig på det här röret som är här. Det tycker jag att vi måste fixa. Så att det kan han köra... Complain to landlord. Han är ju jättetrött också. Attempt to repair. Vad gör den här Liland egentligen? Han har inget jobb. Men han vill bara hångla. Och köpa leksaker. Han har inga desire att skaffa sig ett arbete. Det var visst inget bra. Woohoo. Snufsinufs. Deras snufsinufs var dåligt. Och nej. That woohoo wasn't satisfactory. Improvement needed. Men det var ju tråkigt. Du får väl öva dig, Liland. Så, complain to landlord. Ringer de då, eller vad gör de? Jajamän. Och om det var någon som undrade så... Ja, jag sparade den här klädseln. Sure, since you're a tenant in good standing, I'll take a look. Vadå, om man skulle vara så här i bad standing så struntar de i det, eller? Aha. Riley Winson. Okej. Okay. Är det här våran landlord? Oh lord. Okej, okay. Who knows? Annika och Liland ligger och sover ovanpå täcket. Jag tycker inte om att simmar gör det. Annika är ju rätt så motiverad att, nu ska vi säga, egentligen så vill hon bli, ha många vänner och sådär. Så det är därför jag snurrar till det lite grann. Jag blir väldigt hattig för att jag vill ju att hon ska, hon drömmer om att bli en stor artist. Your day has got 100% more awesome. You're welcome. Tack. men för hennes jobb då så behöver hon ju... achieve level 2 of guitar or violin skill. Och då behöver hon en gitarr. Och det har hon inte råd med. Daily task är att öva på musik. Så att när hon så är färdigt så kan hon ju ta och göra det. Practice då. Borde väl funka, kan man tycka. Så, men om Liland inte tänker arbeta alls så får ju Annika helt ensam försörja dem. Medan hon försöker slå igenom som artist också. Det kanske eventuellt inte blir så lätt. Varför gör du det där först? Gå och kissa först ju.
Det förstår väl vem som helst att man kissar först. Sen är hon hungrig också, men det kan inte hjälpas. Den här dörrkarmen var ju lite grann i vägen. Annika är väldigt lycklig över att hon precis har gift sig med Liland i förrgår. Men hon är ju lite ledsen. Så att hon behöver nog gå till kylskåpet och se om det står någon vodka här inne. Eller så. Det är det. Apelsinjuice. Oj, vem är det som skäller? Apelsinjuice och vodka, det blir bra. Oj, det är något oväsen. Hallå? Jo, jag ska säga det också att jag har en ny mikrofon. Så att jag hoppas det här låter bra. Jag hoppas det låter bättre än min tidigare mikrofon. Annars var det lite onödigt köp, känna. Men jag tror nog att det blir bra. Alltså, skäller de på henne för att de spelar så klantigt eller är det något annat? Nu ska hon jobba om 11 minuter. Du hinner inte äta innan du... Eller du får väl ta en snabb drink. Man får göra. Innan hon går till jobbet. Det blir ju skitbra det. Så där. Är det juice eller är det whisky? Vem vet? Ja, det kan man fundera över. Annika, du har tänkt på att du och Liland försökte skaffa barn igår kväll. Så, eller i natt kanske. Och då kanske du inte borde dricka alkohol. Eventuellt. Ja, men då går vi till jobbet då. Det blir bra. Så vi ser om Annika blir befordrad idag. Maybe. Jaha, kolla här då. Så här skulle jag göra. Checka vad som springer runt här. Det är en råtta! Den bara kom ut ur hålet där. Nu sprang den iväg bara för att vi såg den. Men jag såg att det var en råtta. För övrigt så borde Annika komma hem från jobbet nu. Jag tycker att hon jobbar över. Verkar det som? At work until 11 p.m. Klockan är typ 11:30. Kom hem nu Annika. Kom igen. Nu kom den här råttan igen. Alltså, ska inte Liland göra någonting åt det? Seriöst. Oj. Obliterate! Do that. Yes. Gör någonting åt det här råttproblemet, Liland. Vad håller du på med? Han bara, jag måste lägga under min bok först. Lugn och fin. Vad gjorde han nu då? Den här springer runt bland benen på henne. Eller på honom. Annika tog hem 216 simoleons idag. Vad sa jag nu att en gitarr kostar? Nu har jag glömt det igen. Hej och hå. She did some superb work too. Vi måste ha... Alltså jag tycker att om vi ska välja mellan gitarr och violin. Så tycker jag att vi tar gitarr. Och den billigaste kostar 600. Så hon har fortfarande inte råd med en. Och nu är klockan så här sent igen. Så det är ju inte mycket hon har med idag. Men hon hinner ju käka först. Innan det är dags att gå och lägga sig. Kolla här, här står hennes glas från igår. Eller från i morse. Ska vi se. Serve dinner. Garden salad är det enda du kan göra. Alltså, man hade ju kunnat tänka sig att Liland hade kunnat ha maten färdig när man kommer hem så här sent. Men nej, tydligen inte. Folk gifter sig. Alltså jag måste kolla. Tänk om det är någon som vi känner. Pepino and Bran Eklund. Pepino, känner inte vi honom? Vänta, var inte Pepino släkt med Annika? Det tror jag. Nya Spök har gift sig med Megan Villarell. Okej. Okay. Nils är ju pappa till... Är inte han pappa till Michonne? Har jag för mig. Det är inte här man kollar det. Här kollar man det. Var har vi Michonne? Ja, just det, hon har ändrat frisyr så jag känner inte igen henne. Titta. Stämmer. Han är pappa till Mission. Vilken tid det här tog då? Ser du inte det? Never mind. Ah, sopnedkast. Jag vill ha sopnedkast. Istället så har ju vi en lägenhet, jag och min sambo. Som, där det är typ 200 meter till soprummet. Det är inte samma sak som, det är inte samma sak som på sopnedkast riktigt. Annika blir inte befordrad för att hon... gör visserligen excellent work, men hon måste bli bättre på gitarr först innan hon kan vara nästa nivå. Jag vet inte riktigt vad nästa nivå är, jag kommer inte ihåg hur man ser det.
Vad är det här? Ett frågetecken. Getting a career promotion requires excellent performance and completing the promotion tasks. Nej, Annika, vad gör du? Okej. Okay. Vad ska man säga? Är du bra på det där, eller? Nej, du var inte så bra på matlagning. Men nu är du gift, så du. Nu måste du tydligen ta hand om den här mannen där som bara slöar runt hela dagarna. Jag vet inte vad han gör, riktigt. Det finns ju inte riktigt jättemycket att roa sig med i den här lägenheten. Så att, oj. Nu är det någon här också. Jag tycker inte vi bjuder in honom. Han ser läskig ut. men Annika hade visst enthus about meal. Jaha, hon hade andra idéer, ja. Så var det. Men man behöver inte öppna dörren om man ska prata med en vampyr. Det skulle inte jag heller göra, Annika. Jag förstår dig. Hon bara, nej. Jag står här innanför, pratar med vampyren utanför. Vad gör han nu då? Han läser sin bok förstås. Väldigt intressant. Ska ni inte äta maten nu då? Call to me. Och sen ta bort den så här, för hon äter ju redan. Jag tycker spelet borde fatta själv att jag inte vill att hon ska äta två gånger i rad. Det tycker jag. Nu får du nog kissa och gå och lägga dig. Den där Liland, vad gör han? Han sitter bara och läser. Får jag kanske prata med honom lite. Så här, rave about favorite singers. Jag pratar lite om jobbet med honom. Fråga vad han har gjort under dagen liksom. Kan vi göra det? Attempt to seduce. Ja, varför inte? Men jag sa att du skulle gå och kissa också. Sa jag inte det? Ja, du är kissnödig. Det är för därför jag sa att du skulle gå och kissa. Hallå? Snygga kanintofflor. Mm, just det. Det är så här man förför någon. Mm, pushy push. Fast jag tror inte att det är det de gör, men... alltså... Puss, puss liksom. Ta kort på det här, det blir jättefint. Jag tror, när de får i ordning hemmet lite grann så tror jag att Annika vill ha fest och så här för sina kollegor och annat löst folk för att få lite anseende i staden, om man säger. Just nu så känns det inte riktigt som att det går bra. Ja, Annika kom på att det var en bra idé att gå och kissa när man är kissnödig. Då går Lidan och lägger sig, ja. Men jag tycker att de ska ha snufsinufs. Jag vet inte varför jag kallar det för snufsinufs. Men det är väl, varför skulle det inte kunna heta snufsinufs nu då? Det är väl fint. Annika är så kär i den här killen. Alltså han är ju hyfsat snygg. Det måste jag ge honom. Och han frågar naturligtvis om de inte kan ha oskyddat sex igen. Och Annika bara, okej. För att hon är så kär i honom. Hon vill göra precis allt för honom. Och sen så tänker hon att det kanske inte vore så dumt att faktiskt starta en egen familj. Och ha en normal familj med... ett barn som hon inte ska... Oj. inte ska överge. Oj då. Ja, hörru du. Den kanske inte behöver try for baby idag också. För det kanske redan... Det kanske redan är så. Okej. Okay. De är för trötta. De får gå och lägga sig helt enkelt. Så i nästa avsnitt så får hon nog ta och kolla upp det här lite grann. Oj. Hoppsan. Om det är så att hon är gravid och om deras familj kommer att få tillökning snart. Och jag hoppas det. För att egentligen så hade jag tänkt att vi skulle vänta och att hon skulle satsa på sin karriär. Men, ja, nej, men ett litet barn bara. Det blir ju mysigt. Det tycker jag. Och man kan ju faktiskt satsa på sin karriär. Jag menar, Liland verkar inte ha någon ambition överhuvudtaget att ha någon karriär. Så han kan väl vara hemma med barnet. Så ni får göra det så bra tills nästa gång. Och ja, ha det så bra så länge. Hej då!